heter Karin. Jag är egenföretagare och jobbar med kulturmiljöer. Jag började med kulturmiljöer för jag hittade en utbildning i Mariestad, Göteborgs universitet. Och den heter Landskapsvårdens hantverk, en treårig utbildning som man får kandidatexamen. Och den berör ju då mycket om kulturmiljöer, både hur de har sett ut historiskt och hur de ser ut idag och lite hur, vad man kan göra med dem och hur man ska tänka och bevarande, utveckla. Så. Sen läser man även andra frågor som tätortsmiljö, man tar röjsågskort och motorsågskort. Jag har ju snöat in lite mer åt kulturvårdshållet, så att jag håller på med lieslotter bland annat och lite sånt i mitt företag. Sen håller jag väl på med någon form av kunskapsspridning också. Vad fick du med dig från utbildningen? Från utbildningen? Ja, ett stort intresse och insikten om vad lite man vet om vad som finns. Som en sån här miljö som jag var idag i Stensjöby, den visste jag ju inte om innan. Liksom. Det är bara ett gäng hus, liksom. Vad är det? Liksom. Men nu vet man ju varför finns de där och hur har det sett ut och mer historia. Man kan läsa spåren i landskapet på ett annat sätt. Så man liksom säger, men här har det varit så här och här har gått djur och här har varit slottemark och åkermark och lite koll på sånt. Så. Men det beror på, utbildningen är väldigt bred så att man kan ju välja väldigt mycket vad man vill rikta in sig på. Jag har ju gått åt kulturvårdshållet så att säga mer. Sen kan man ju välja mer, vad ska man säga, moderna miljöer eller liksom jobba mer med publika miljöer i typ, tätortsnära miljöer, alltså park, lite mer park, skogsparker och lite mer åt det hållet är det ju några som är riktigt in sig på också. Skola, mycket inom länsstyrelsen, försökt få ett jobb som naturvårdsanläggare och vad har vi mer? Jag försöker fundera på vad mina klasskamrater har gjort eller gör. Några jobbar i sådana här kulturreservat som det här är tänkt att bli som då skötsel inom skötseln då, och tar hand om det och sköter det. Men du nämnde att du jobbar med lieslotter och kunskapsspridning bland annat. Vad gör du mer i din? Vad består kunskapsspridningen i? Ja, det är ju alltså väldigt brett. Men framförallt är det väl lieslotter. Prata om det och förklara vad det är. Varför man slår med lie idag. Och varför man har gjort det historiskt. Jag har haft en del föreläsningar. Pratar om ängar och floran. Många tror ju liksom att man ska göda en gräsmatta så får man en äng med många blommor. Och vill man då ha en slåtterflora, då är det ju absolut inte så man ska göra. Utan man ska ju ta bort så mycket näring som möjligt. Alltså slå av gräset, ta bort det från ängen och liksom så här hela tiden. Så får man de här fina blommorna så småningom. Så inte göda. Vad var det mer du frågade? Kanske egentligen vad du mer gör i ditt företag? Ja. Vad gör jag mer? Jag är lite mångsysslare. Så jag har, i höstas så åkte jag runt i Nora och samlade upp äpplen som ingen ville ha. Och sen åkte jag och gjorde must på det. Så här, typ skräpäpplen som inga fel på dem egentligen. Men de orkar inte ta hand om dem. Och så här. Mycket äldre och så där, och folk som inte hade tid och så. Så att jag åkte runt och hämtade upp dem och så fick jag must på köpet. Mm. Eller ja, så. Det var dealen att jag får dina äpplen gratis mot att jag får använda dem. Så det har jag gjort. Årets projekt är att skaffa bin. Så jag ska börja med lite biodling. Sen om man tänker på kulturmiljöerna. Det har jag väl inte gjort så mycket i företagets anda. Men jag börjar med kultursorter. Det finns ju mycket gamla sorter. Både alltså spannmål, ärter, grönsaker. Som inte finns att köpa i liksom fröaffären längre, utan man får tag på dem på andra håll liksom, om man känner någon som känner någon och sådär. Det finns vissa föreningar som har så här fröbytardagar och sådär som man kan få tag på dem. Så det är väl lite sådär kultursorter som jag har nördat in mig på. Mm. Men vad gör jag i företag? Det är sådär, man vet inte vad man gör när folk frågar. Mm. Men du har kommit på ett väldigt bra namn på ditt företag. Ja, Bäcking och Skog heter jag. Och jag heter ju Bäck i efternamn också. Så det är lite roligt så. Men jag jobbar ju med bäckar, ängar och skogar. Och lite till. Men, ja. Tack så mycket. Ja, tack.